God dagens. Nej, men fy, den var dålig intro. Förlåt, förlåt. Jag vill bara säga att det är glad andra vänt på er. Gud vad det går fort. Idag är redan 10:e. Jag går och tittar redan, heter det, många dagar är kvar till julafton. Herregud. Och i morse stack jag redan till ICA Maxi i Barkarby, staden. Och handlade lite smått och gott och sånt där. Och sen på morgonen såg jag att vi hade fått lite snö på marken. Jag blev såhär, vi blir inte grön jul i år i alla fall, som tur. Alltså förlåt, jag måste rätta till. Så. Och ja. Och snart är Lucia och det är redan nu på onsdag. Och på onsdag på min lucka 13 så kommer jag berätta för er en liten rolig sak också. Men jag tänkte så här att när det är passande i heter det jul också och Lucia, så passar jag på att sjunga en liten låt för er, och det är Santa Lucia. Så jag hoppas att ni lyssnar. Eller så får ni spola lite fram tills jag öppnar lucka snart, lucka 10. Och det är Santa Lucia och självklart är karaoke. Jag kommer att sjunga 2 vers kanske. Denna tunga fjäll runt gåv och stuva, kring jorden sås och fälls skuggorna ruva. Då i vår mörkes hus stiger med tända ljus Santa Lucia, Santa Lucia. Då i vårt mörke hus stiger med tända ljus Santa Lucia, Santa Lucia. Natten var stor och stum, nu hördes vindar i alla tysta rum, rus om en vingar. Se på tröskel stå, vitklädd i ljus i hår, Santa Lucia, Santa Lucia. Se på vår tröskel stå, vitklädd i ljus i hår, Santa Lucia, Santa Lucia. Ja, det var vad det. Men nu hörde ni, det är det alla ni väntar på, att nu ska vi börja lucka. Lucka 10, lucka 10, lucka 10. Ska vi se om vi hittar lucka 10 idag. Och ni som har redan den här kalendern, ni vet redan var den finns. Så jag hoppas att den finns. Jo, där. Under, här är den. Ska vi se. Ska vi se. Och den säger idag då. Ge en present till brevbäraren. Okej. Okay. Uppmärksamhet brevbäraren genom att visa uppskattning för att du får din post varje dag. Häng ut en liten present tills nästa gång hen kommer. Okej. Okay. Men ni vill säkert se vad det står här. Om att jag inte ljuger. 10 sekunder. 1. 2. 3. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Och imorgon är en ny lucka. Lucka 11. Så jag hoppas att ni ser fram emot lucka 11 imorgon. Jag gör det. Hoppas ni hänger med mig då.
Hoppas ni gillar den här videon och prenumerera samma tid, samma kanal imorgon, så ses vi imorgon.